Oh, nej. Vad är det här? Vem som har gjort det här? Hallå? Va? Vad händer? Du, jag har en båt här. Hoppa i. Hallå? Vi måste ta reda på var... Hallå? Var är ni någonstans? Kraften, vi är på andra sidan General Store. Har du någon båt eller? Jag har en extra båt på. Ja, vänta, jag hade en båt faktiskt. Ja, vi tar varsin. Ja, då kan vi ta varsin, ja. Alltså, vad är det som har hänt här? Sover man och vaknar mitt i vattnet? Jag höll på att drunkna. Jag hade kissat på mig. Jag höll också på att drunkna. Vi fiskar till och med. Vad är det som händer? Hallå, vad är det som händer? Vad händer? Ja. Va? Vi tror att Marre lämnade kranen en gång under natten. Ska hyra. Marre! Oj! Jag visste inte om detta, vad fan. Hallå, okej, jag tänker så här, som borgmästare, vi roundar upp allihopa och så ser vi om det är något som fattas. Vi måste ju leta upp dem och se så att de överlever och inte drunkna. Ja, det är en bra idé faktiskt. Ja, nu har vi inte scenen eller valrummet att möta sig, men... Nej, men du, jag har en idé. Vem ska prata liksom? Är det du som ska prata? Ja, jag vet inte. Ja, taket förresten, taket. Där kan vi se också ut över staden. Eller så kan den som pratar sitta mitt i en båt. Alltså, sitta ja, men då ser vi ju inte staden. Lind. Nej, vi behöver inte ge oss. Titta här, Lind. Är han ens död? Hallå? Min båt, pappa. Åh, Mosta Sign. Lind, hur mår du? Hej! Har du lite brött om fötterna? Jag läser det. Korn överlever i alla fall. Hallå, pappa. Jag läser det. Kor. Ja, det var sjökor. Det var lite blött här. Det ser inte bra ut. Det är perfekt så att jag faktiskt kan vakna men på morgonen. Fan? Jag tror jag tog din båt. Ja, du tog min båt. Du, Bollmästaren. Mats, Bollmästaren. Ja. Om inte jag minns fel, sa inte ni att det var en torka när vi anlände första gången? För det här ser inte riktigt ut som en torka. Alltså, vi är inga vetenskapsmän, så vi har ju inte skickat upp någonting i luften för att se till så att allting stämmer rätt där uppe. Men vad vi har sett och hur plantorna har betett sig, så ja, det har varit en torka. Jag vet inte vad som hänt nu. Så det är jävligt weird att det bara randomly har liksom floodats hela staden. Ja. Fan, korna flyr. Ja, det kan man säga. De korna som är ute där hela tiden. Hasse Smith! Vänta, hur mår min häst? Oh no! Din häst! Vi måste rädda hästarna! Nej, det är din häst! Vad är det? Hästen! Jag har ingen häst! Vänta, hur mår min häst? Jaha! Jag är här uppe! Jaha! Jag måste kolla min häst. Nej, mina kor flyr! Okej. Okay. Ja, du lever! Du ser som att jag har klarat det i alla fall. Okej, tillbaka till staden. Det är en fisk som simmar i centrum. Jag hoppar i båten. Det är fisk i centrum. Jag har flöta socker på dig just nu, bara så du vet. Ja, jo, men jag har också dubbelstrumpa så är det lugnt. Fan, jag måste bygga en båt, vänta. Pappa, här. Så ja. Ni kan ta er upp i den här båten. Bara ta tag med handen i kanten så kommer ni upp. Tack. I kanto? Alltså, jag var i kanto och sprain. Jag var i kanto och sprain. Vänta, vi är under vattnet. På tal om kan. Vänta, jag får simma bort i kanto och kolla så att han var bra. Men ska vi inte samla alla och alla bara försvinner? Ja, men jag är borgmästaren. Jag har plikt att utföra. Ja, det har du faktiskt. Hej, Lind. Oh, wait. Lycka till. Hej. Wait. Okej, jag har en båt. Kommer det kaffe? Var det mästaren? Men du hänger med här. Ja. Ni hänger med här. Ja. Kanto! Kanto? Knackelbank, knackelbank. Hallå. Bank, bank. Nej. Han verkar inte här. Hej då! Jaha. Inte dra nu med båtarna.
Det är ingen... Satt vi dem i fängelse? Hallå? Kan man ta dem inte här uppe, eller? Kan inte? Säg inte att de har omkommit. Hallå? Hela gruvan är fladden med. Vad kofly. Hela mitt ställe var fyllt av massvis med kor. Var kom de ifrån? Jag hade en ko i ett ställe med kor. Jag bara tänkte ifall de så här letade refuge i ditt hus. Borgmästaren hittade vatten här och finns inte. Nej, jag hittade inte Kanto. Har ni kollat efter sprayen eller? Det var väl din plikt för borgmästaren. Men jag var ju borta med Kanto. Är vi Kanto? Ja, men vi inte... samlade hela staden här. Jaha, ja, ah, ja, det kan vi göra. Hej, spräng! Hej, spräng! Mår du bra, Reese? Låter inte som att han var så bra. Tänk på Spräng och Kanto och drunkna. Jag försökte hoppa ur båten, ja, men det gick med, inte. Varför förstördes båten nu? Nis. Alltså, innan vi startar och får panik och såna här grejer, eller det har vi redan fått, men jag tänkte så här att Reese, jag och Bumbi och ja, vilka det nu var som var med, gjorde ju faktiskt en liten skylt här uppe. Ser ni den där uppe? Ja, räknar med. Den där skylten där uppe är meningen för att veta när folk är vakna, så jag tycker att vi alla tar och checkar in på den här skylten. Kan man göra det under vattnet? Nej, det... den är precis på övervåningen, så förhoppningsvis har den inte drunknat. Jag är wow! Kan man gå här eller? Ja, kolla. Jag parkerar på hustaket. Ja, men det är perfekt! Det är perfekt, säger du! Det är en drive-thru. Det är som planerar. Oh. Ja, vi får springa på båtarna. Så ni får ha varsitt item bara, och så lägger ni det här. Jag tar ett stöd. Jag tar ett hagel i världen. Kan jag få en till hatt så jag kan sätta en hatt i min hatt? Eller, va? Jävla radio. Hey, alla oj, sockor. Vi har beställt grejer. Ja, men då har vi gått. Oj. Oj då, det är lite översvämmat här. Ja, lite. Våningen är inte helt perfekt, så jag vet inte. Ska vi göra en liten... Jag tror vi får simma ner där och sen så simma upp till nästa våning. Fan, okay. Jag har en fripassagerare. Förlåt, det var inte meningen. Då får vi hoppa på Timme. Vart ska vi vara någonstans? Okej, så här var det perfekt. Hej. Här är det perfekt, ja, vi håller med. Oj. Göm dig. Intensiv. Hjälp. Vart ska vi klä om då, vi som ska klä om? Vi kan klä om här. Det är jättebra. Vad ska vi ens klä om till? Vad har vi beställt? Vita sockorna är beställt. Vita sockorna kan stå här. Jaha, okej. Okay. Står... Jag är ingen vit. Vilka socka, är vi? Vita sockorna. Vi hade beställt... Hade vi? Jag snygga hatten. Va? Ja, vi beställde tröja sist. Gjorde vi? Jag glömde bort. Ja, jag glömde bort. Ja, men det känns jättebra. Men ni sa så här, bara, men då kan vi lika gärna beställa tröjor, och så drog ni. Så jag beställde tröjor. Jaha. Jo, vi beställde tröjor. Exakt. Ja, det kommer. Har vi beställt tröjor? Inte du, vad fan. Nej. Det är copyright på det också. Copyright. Copyright. Så här har du din tröja, där har du din tröja, där har du din och där har du din. Jävlar! Yeah! Men jag fick ingen. Oh my god! Yeah! Jag fick din. Åh, tack. Dynamit. Oh. Nice. Det hänger två socker på. Åh, yes. Jag gör det på baksidan med. Jajamän, det gör det. Ris, när ni fick strumporna, tog du dem så länge de jag skulle ha? Jag kan fixa dem. Du fick dem aldrig. Nej, okej. Okay. Jag behöver dem. Ja. Du har dubbelsocker. Jag måste nästan hämta mina dubbelsocker. Jag måste hämta mina dubbelsocker. Jag håller med. Jag hänger med dig. Jag vill åka med dig. Kraftan. Ja. Tack. Du hade beställt en sak till mig. Oj.
Ja, just det. Jag hade glömt bort det. Hej. Alla har glömt bort vad man visste. Ja, men jag menar, alltså det, hela staden är just nu täckt av vatten, så jag tänkte att det finns några andra saker att tänka på. För alla kläder, det kul. Ja, och kläder är ju bäst alltså. För att jag ska bara simma iväg hem till mig och lämna av lite skid. Det kommer strax här. Jag har också beställt. Oh. Wow, vad är det här? Yeah. Grattis hatt! Min hatt. Det är nästan en skifat ju. Fast lite plattare. Ja. Och ljusare. Ja, jag känns det var nästan sheriff. Mm. Det är lite coolt ändå. Men jag vill ha en egen hatt. Så det, jag blev riktigt nöjd med den faktiskt. Vänta, är det copyright på den hatten? Ja. Den heter Kraftan hatten. Vi har ett problem här utanför, hörni. Aha. Va? Green Wolf has gone aquatic här borta. Oh my god. Va? What? Jag räddar er, kära medborgare. Bra, borgmästaren. Bra, borgmästaren. Okej, men vad ska vi göra åt det här vattnet då? Är det bara hämta hinkarna och börja lassa ut? Eller? Vi får väl dricka upp det. Alltså, jag tänker att vi måste hitta sourcen till det. För att om vi inte hittar sourcen kommer det bara fyllas på igen. Men vad... har det regnat eller är det översvämning? Eller... Alltså, med tanke på att vi har aldrig sett regn någonsin så känns det som att regn kanske inte är... Vi har inte heller typ sett vatten heller. Men nej. Är det brunnen då som man liksom bara... Vänta, åkte någon igenom här? Aj. Så här har vi gaten. Kommer jag typ inte ens... Vänta. Varning. Om vi åker in. Vänta, vi åker lite in här. Aj. Ser det inte ut som att det faktiskt är lite trasigt på kanten här, eller? Jo, det ser det trasigt ut. Ska vi verkligen gå in hit? Det står ju varning, gå inte in hit. Ja, men jag är borgmästare, dör jag så... Okej, men borgmästare, kolla om det är trasigt där bara. Dör inte! Vänta, jag får hoppa ut här. För det var en hel trämur förbi där. Ja. Jo, det var det. Ja, den ligger ner här nu. Så det är härifrån du har kommit alltså? Ja. Jag har aldrig vetat att det var vatten på andra sidan. Nej. För den har pajat och läckt in alltså. Ja, det här måste ha funkat som en damm och det är därför det har varit så farligt för att, det ser vi ju nu. Men ska vi bygga upp en damm här då? Typ där jag är just nu liksom. Så länge liksom tills vi... Ja. Tror det är bra alltså. Jag har lite trä på mig så jag kan bara bygga upp någonting så här temporärt. Men vi måste ju fortfarande få väcka allt vatten för det kommer inte försvinna magiskt. Vi bor ju som i en stor skål så det är inte så att vattnet försvinner. Nej. Men jag täpper igen här lite snabbt så får vi komma på en bättre lösning sen. Alltså med tanke på att bo i en öken så borde du ju liksom avdunsta efter ett tag i alla fall. Ja, exakt. Det kommer ju försvinna till slut men frågan är hur liksom, länge men, vi vill. Det är ko som flyr på bergen. Min båt! Okej, nu jävlar ni med. Okej, ni med? Är ni med? Kolla upp. Vänta, jag vill med göra det. Vänta, jag vill med göra det. Jag är bakåtvolt. Det jag tänker, visst det är tråkigt att det har översvämmat, men man kan ha kul också. Kanonkulan! Woo! Oj, haj! Landar i båten. Magplask. Jag fick ont i nageln efter det. Hej, apropå att ha kul, inte det är en ny grej där uppe på berget? Nej! Ja, det är det. Jag ser ingenting. På berget. Varför är det en grej på berget? Jag kan ta någon med min båt där uppe. En grej på berget. Det är en karusell för fan. Jag vill åka dit. Nu åker Kraftan. Let's go! Men jag får vara med. Kommer man hit? Dit. Nej, jag ser det. Det är lite vatten. Du håller berg uppe, Kana. Vad är det här, jävla karusell? Jo, jag får plats! Ja! De här hästarna ser så jävla äkta ut! De viftar sig av svansen! Det ska gå så. Ja.
Jo, ja, ni hör med mig. Det är Kias tur. Men jag ställer mig här för jag tycker det är trevligt. Nu kommer backen. Åh, Fibbe, håll i nacken. Vad var det där för överfallsalarm? Det är som att blåsta allt man hade genom en sån här tuta. Det är såhär domedagslarmet som går igång. Men jag sätter ett block högre upp. Så får han det ansiktet. Nej, aj, aj, de har ju blockerat hela gången. Åh, nej, mitt huvud. Vart är jag någonstans? Jag mår inte så bra. Jag har tyvärr inga skott för att testa den här teorin. Ja! Det var så, om vi skjuter globen så kanske det blir svinga. Ja, Jag tar det som ett ja. Vill du köpa? Jag hör inte. Det var inte jag. Det var inte jag. Nej, det funkar inte. Okej, det är inte jag. Åh, hjälp! Ja, pengarna. Sex stycken guldtackor. Jag har guldmynt med det. Vad? Jag har inga pengar. Ja, men... Jag skrek ju nej så mycket jag kunde från dödsbädden. Men vad fan, då får du gå tillbaka. Okej. Nej. Jag skämtar på. Förbland vill ha livet igen. Jag förstår det här vad de menar med att när man kommer till öknen så finns det så här chans för synvillor och grejer. Hur brukar komma upp nu? Synvilla. Alltid nog! Jag tror att han hör mig. Ja! Alltid nog! Ja, hela det här kanske bara är en halvfin hägring. Ja. Hur mår min träshopp egentligen? Åh, oh, vänta. Jag borde inte allt... Vänta du! Det... Vänta. Jag snod din båt. Ja, jag följer med. Hallå? Han är inte guldig. Hallå? Vad är det som händer? Tjena. Vad är det som har hänt här? Ja, det tänker vi med. Det har blivit översvämmat, verkar det som. Har ni stått på jämbrunnen eller? Ja. Nej, vi tror att det är... Ni vet det stället vi berättade om som... oj, det är förbjudet att gå dit. Vi vet varför det var förbjudet att gå dit nu, tror jag. Oh. Är det någon som har gått dit? Vi vet inte, det var nedbrutet. Alltså vi antar att det fungerade som en damm, den avspänningen. Och nu har det svämmat över hela staden. Ja, jo, ser det jäklar. Mm. Vi simmar runt här. Ja, vi håller på att fixa alla hus så att de är båtvänliga så man kan hoppa in i husen med båt. Mm. Ja, jo, det är schysst det. Båtvänliga, vad händer alltså? Ja men du, by the way, vita hatt, eller vita, vad vita hatt, vita strumporna, sockorna. Sockorna. Vita sockorna ska öppna en båtrestaurang också, en båt through. Båt through, what? Tacos och sånt, det är gott. Vita strumpor på er nu.
Ja, ja, vi har vita strumpor, vi har dubbla strumpor på magen också. Dubbla vita strumpor. Det hänger ju stort på morgonen. Vi har spenderat fruktansvärt mycket av våran budget på merch, ja. Okej? Okay? Vilka är vi? Vita strumporna. Vad fan är Reese? Ah, han är någonstans. Jag och Sprain hade faktiskt en idé. Mm-hmm. Om ni kommer ihåg Nederportalen. Ja. Då heter den ju Portalgruvan, sanna skatt och massa sådana saker och massa texter och grejer som mojser om det. Men på sista delen så står det experiment 702. Mm-hmm. Just det. Och det stod ju någonting också om att de hade gått in i portalen och gått vidare eller någonting. Och jag och Sprain har snackat lite om det och vi funderar på om vi ska försöka hitta det här och gå vidare och kolla ifall det finns någonting ännu större än bara det. Mm-hmm. Men där, snackar ni om den ledtråden som vi hittade här? Det låg en bot när vi löste det där. Ja, det låg en båt. En båt. Jag kan inte tänka mig att det hade en båt här för att hela staden är flack. Och det har skett 700 experiment innan den. Mm. Så då är ju frågan, vart är alla de experimenten? Ja. Ja, oh, just det. Mm. Så vi tänkte om vi ska följa upp på det liksom. Kolla ifall vi kan hitta någonting annat. Mm. Så jag vet inte hur länge vi kommer vara borta. Men... Vi ska på ett rejält äventyr alltså. Ja, men ju... alltså, vem vet. Det kanske finns en helt ny annan värld där ute. Ja, och kanske var det den världen som Golki hittade. Eftersom han aldrig kom tillbaka heller. Oh. Ja, men då för jag önskar jag ett stort lycka till också. Junior på mig. Absolut. Om han överlevde. Var det någon som såg ifall han överlevde? Vad var det? Ja, definitivt! Ja, han överlevde. Ja, han överlevde. Det är klart att djur överlever vatten. Liksom. Ja, ja, ja. Pärlan lever fortfarande, hoppas jag. Ja, ja, ja. Ja, såklart. Är Gloten vaken? Ja. Ja, absolut. Ja, men. Vad ska det betyda? Vart är han då? Lycka till hörni. Vi ska lycka till. Ha det så bra. Puss, puss. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Kommer sakna. Sand och färlad. Varför bubblar det här?